Kärcher. Den här videon är i samarbete med Kärcher. Men vad, kan inte du bara snabbt till, vad är Kärcher? Vad har Kärcher, om man ska komma ihåg, som är symbolik med Kärcher? Det som Kärcher är känd för är fönsterputsare och högtryckstvätta. Och högtryck. Vad tvättar man med högtryckstvätten då? Det är... Typ bilen. Ja, typ bilen. Fönsterputsen då? Det är som man tvättar fönstren med. Ja, helt riktigt. Men du, vad ska vi testa idag? Vi ska... Vi ska testa en maskin idag. Vi ska testa en maskin. Mm. Vad gör den maskinen? Vad gör den som underlättar mitt jobb och mitt pappas jobb? Den suger upp. Ja, inte riktigt. Den suger upp lite. Men huvudsak så är det ju en golvmopp kan man säga. Fast golvmopp 2.0. För den här maskinen som vi kommer visa alldeles strax, den tvättar golvet väldigt, väldigt noga och suger upp allt smuts. Men mamma, om du filmar här nu så kommer du till se det som vi kommer använda. Ja, jag vet. De har ju redan sett det vi ska använda. Mm. Men det som den gör, den här maskinen, är att den suger upp. Den suger upp. Tvättar rent. Och så finns det ju olika medel beroende på vilket golv man har. Vad har vi för golv här i köket? Vi har stengolv. Ja, så vi ska ju testa den på sten idag. Men någonting som också är att ni äter ju frukost här. Och även fast ni är väldigt duktiga på att äta frukost. Och ibland. Vad händer då? Spiller vi på golvet. Chloe, har du tappat yoghurt på golvet nu? Har du det? Så vi ska nu göra ett litet test med den här maskinen som står här bredvid dig, Hailey. Den ser ut så här. Den är gul och... Den är gul, väldigt Kärcher-gul skulle jag säga. Väldigt typisk Kärcher. Så står det Kärcher här. Men vad är det första man gör nu då? Och nu så ska vi fylla på här. Tar du loss den då eller? Är det, var det man bara klicka loss? Den sitter ju så här och så bara... Så drar man lite och så... Och så finns det lite hål där då man ska i med vatten. Där va? Ja, där är hålet. Och där ska man fylla i. Och så ska vi ha stone floor cleaning. Vi har ju testat den här lite för att se hur den funkar. Och jag kan ju faktiskt på handen på hjärtat säga att den är väldigt bra. Den är bra. Den är väldigt bra. Ska vi gå och fylla på vatten? Ja. Så, hej förresten. Nu får ni se mig som hör mig. Man hör alltså den här. Kommer den på plats. Och så öppnar man flärpen så. Så då fyller man på här lite vatten. Så. Så, och så finns det liksom en sån här maximumsträck. Ska vi ha en kork utav denna, så jag tror att jag håller den, jag lägger den där. Så tar man den här och häller. Jag häller. Jag tror jag gör det. Att mamma gör det. Ja, jag tror det, så vi inte spiller. Och så häller man i detta så här. Var lite försiktig, för den är jag ganska... Och så sätter man på korken. Och så skakar man. Man kan göra så tror jag. Okay. Nu ska vi tillbaka med den här i maskinen. Fixar du det? Ja. Chloe Céline Reinhold. Vad gör du? Det är inte lördag idag. Det är absolut inte lördag idag. Ja, den ska i maskinen nu i alla fall, Hailey. Inte äta mer, Chloe. Då tar man den. Sätter man i den. Klick. Så, och sen är det så också att det finns en behållare på baksidan som sitter här. Då knäpper man loss den så. Och så ser den ut så. Men den är redan tömd. Men där hamnar liksom allting som den suger upp. Men Hailey, nu krokar vi den här i vägguttaget. Så drar vi igång. Ja, nu känner jag så här. Visst, det är ju mysigt och så att grisa ner, men nu har ni grisat ner ganska mycket. Vad är det vi har lagt här på golvet nu? Det här är yoghurt. Ja. Nutella. Och juice. Min favoritjuice. Nu ska vi se om den här maskinen kan få upp det här då utan att lämna några spår. Backa, säger jag bara tjejer. För nu jäkla kommer maskinen fram. Är ni redo att höra hur den låter? Dun. Ja. Känns det bra? Känns bra. Ska vi se hur det kommer jobba? Thank you.
såg så försvann allting från stengolvet, från golvet. Och det var ju väldigt, väldigt smidigt. Det som den gör, för att förklara det här tydligare, de här... Vi får plästa Play-Doh. Ja, vi testar det. Det som den gör är att den snurrar runt super, superfort, så kommer det vatten, samtidigt som den suger upp. Så alltså, vanliga moppar, de drar ju liksom runt det lite och så svabbar man och så är det samma vatten. Här kommer ju helt nytt vatten. I den här behållaren kommer det nytt vatten. Som sen då hamnar här. Så att det är väldigt smidigt. Nu har vi provat sånt som är lite flytande. Jag tänker nu ska vi ta och slänga på lite. Det här är ju ingen, det är ingen dammsugare. Det finns det ju också hos Kärcher. Men det här är liksom en liten kombination. För den suger ändå upp lite grann. Så nu ska vi slänga ut saker som är lite, lite löst. Typ knäckebröd. Knäckebrödsmulor. Nu har vi lagt lite så här. Saker som är inte flytande utan mer i fast form. Det är kaffesump, det är lite Play-Doh och lite knäckebrödsmulor. Väldigt klassiska saker som hamnar i köket. Framförallt kaffesump. Kan jag tycka om du frågar mig när jag ska slänga saker. Men vi testar och ser ifall maskinen klarar lika bra som det flytande. Kör hårt maskinen! Nu kör vi! Den här skiljer man ju av. Och det här är liksom bara, vi har bara städat typ där barnen har varit nu. Så det är inte så att vi har städat hela huset. Nu städat vi vita. Ja. Och så ser det ut så här. Kaffesump och allt möjligt går ju här i. Och jag menar, jag ska städa ur den här så ska ni få höra vad jag tänker säga. Nej men som ni såg, alltså vattnet är otroligt äckligt. Och jag kan inte uppleva när man har haft en vanlig skurmopp att det blir så här smutsigt. Så den här går liksom in på djupet och får bort all skit. Jo, men det tror fast när den snurrar flera gånger på samma ställe. Ja, alltså jag kommer inte ihåg exakt hur många varv, men det var sjukt många varv i minuten. Ja, men en mopp sveper man en gång. Ja, och man sveper ju runt sakerna. Så att, nej, jag kan verkligen, som sagt, jag kan med handen på hjärtat rekommendera den här produkten. För jag tycker att den är otroligt bra. Och framförallt för den som är så här pedant som jag är, så är det otroligt rent. Det blir liksom inte äckligt, utan det blir rent. Mm. Tror du den här apparaten kommer vara bra för mamma? Nu undrar jag lite varför du säger mamma. Det är väl lika mycket du som städar det här hemmet. Ja, fast jag fuskar inte så mycket när jag städar. Jag känner att den maskinen kan vara bra för dig, för det blir lite enklare för dig. Ja. Alltså jag kan faktiskt säga så här, vi har ju sålt vårt hus snart, eller vi håller på att sälja vårt hus. Och inför en försäljning så tvättar man ju väldigt mycket och städar väldigt mycket golv. Man städar väldigt mycket. Ja, och jag märkte, för vi har ju provköpt den här lite, och jag märkte ganska tydligt hur fräscht det luktade. Efter att man har svabbat, alltså det släppte fräscht länge. Mm. Och det tycker jag faktiskt att det är, och det blir ju verkligen rent. Vi tog ju bort våran sån där dörrmatta. Och visst, nu dammtvättar vi inte efter, ofta under våran dörrmatta. Men det var ju helt grått liksom. Alltså, jämfört med det vi har alltså det var alldeles, det var jättegrått. Alltså det var jättegrått. Ja, och just att man får upp allt damm. Och allt, alltså sån här som, hur går det Chloe? Är det gott? Det får nog tvätta dig med cashen. Ska vi ta? Nej, det får man inte göra. Men man får ju upp allt sånt där som i vanliga fall ligger kvar. Och allt sånt där ingrott, alltså juice och yoghurt och sånt där. När man svabbar det och så lägger man det i moppen, det känns som att det försvinner ju inte. De här plockar man ju bara av och så ingen tvättmaskin. Säger det. Nej men de här plockar man ju bara av, vill du inte ha mer? De här plockar man ju bara av och så lägger man dem i tvättmaskinen så är de ju rena till nästa gång. Men jag tycker det här är en supersmidig och bra maskin. Jag skulle vilja testa, för de har ju ganska mycket nya nu i deras serier.
både såna här köksstäd som är ungefär samma funktion fast med ånga. Och vi älskar ju deras fönsterputs. Ja, den är grym. Den är faktiskt, alltså den är, men den har funnits i så många år, men den är verkligen jättebra. Jag tycker att Kärcher tar fram, de tar fram väldigt bra produkter, genomtänkta. De är jättebra. Ja, det är faktiskt det. Nej, men jag är faktiskt skitnöjd. Och det är väldigt lätt också att jobba med den. Och det blir rent och fräscht. För det är faktiskt någonting när man har barn. Verkligen, nu går ju våra barn. Verkligen fräscht. Men du vet ju när de kryper och de drar runt, vet du, man tar upp dem fullt med bös. Och jag tänker att hemma hos våra syster skulle det här vara lite häftigt att testa. Eftersom att de har katt. Och se hur mycket hår man svar upp även fast man har svabbat och dammsugit. Så vad säger vi, tjejer? Ska vi sluta kasta ner saker nu så jag slipper dammsuga, eller ska vi fortsätta med det? Jag ska kasta ut den här. Ska ni göra det? Men du, tack Kärcher för det här, för att vi fick testa den här maskinen. Och vi ses som vanligt snart igen. Ha det bra. Hejdå. Hejdå. Kan ni säga det också, Joey?